Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag öppna ett brev som jag fick från någon meningsklocksförbundens. Jag vet inte vad det är för någonting i alla fall. Så att, ja, vi ser vad det är. Jag fick den här för ett par dagar sedan, men jag vill ju öppna för kameran. Jag vet inte vad det är för någonting. Eller vad det handlar om. Det är två sådana här med olika stora affischer fick jag. Sådär. Meningskockor, vad är det? Ska vi säga vad det är. Meningskockor är en grupp med aggressiva bakterier som kan orsaka meningar. Jaha, det är olika bakterier man kan få här. Symptom på alla ålder här exempel. Utslagen, feber, trötthet, krampanfall, kraftig huvud och ledvärk. Kräkningar, frånvarande, ljus, känslighet, stelhet, smärta i nacken, kalla händer, fötter och försvaring, förvirring. Och så fick man en liten broschyr också. Det står här och det är någonting. Och så fick man en penna. Och så fick man, är det samma? Nu ser jag här. Ett litet kort. Med olika två som har det kort. Ja, det var allt helheten man fick. Ja, ja. Så, ja. Så kan det vara ibland. Så det är livet. Ska jag packa ner detta så ska jag offra det i livet sen. Tänker jag. En penalty på det här. Lite kul bara. Jag hoppas att ni gillar videon så hörs och syns i nästa video. Hej då.